Välkomna allihopa till en ny video och serie på den här kanalen. Idag hade jag tänkt göra en serie där jag möter er. Det har jag sagt till er en ganska lång tid att jag vill göra en sån serie. Och jag vet att många av er vill spela mot mig, så därför kommer den här serien bli av. Till att börja med så kommer jag i alla fall använda Twitter för att välja ut motståndare. Och jag twittrade alltså ut för inte så länge sedan. Vi fick två redan, jag kommer ha två motståndare per episod. Vi har den första motståndaren som vi ska spela mot, och det är alltså Kalle. Så vi ska bara hoppa in och se hur Kalle spelar mot mig. Yes, så kör vi. Där har vi alltså hans slag. Prova man är. Inlägg direkt. Åh, den vinner vi. Nej, jo. Eriksen. Nej, men frispark. Men jag vill ha frisparken. Dumman. Golo Kante. Jobba. Valencia. Zlatan. Han straffar alla. Ja, men det gör han inte alls. Eriksen. Direkt skott. Hur? Vilket mål! Han vinner De Gea med kraft. De Gea har ingen chans. De Gea borde egentligen inte ens släppa in den där. Vad är det där för målvakt? Byt De Gea. Det går ju rätt på De Gea. Den ska in. Eller den ska han rädda alltså. Därför man inte ska ha De Gea. Vad? Ska han byta De Gea? Tänk om han hörde mig. Check var också en mycket, mycket bra målvakt. Som jag tyckte om. Och han byter alltså ut Son mot Lacazette. Lacka svett. Nu blir det svettigt. Men ingenting är svettigare än Nazgul. För Zlatan är bäst. Jag ska inte stå i, alltså, på mållinjen. Så han får göra vad han vill. Nej. Zlatan, mycket bra försvar. Upp igen. Mycket bra försvar. Zlatan, gå. Kom igen, Sandro. Luis. Mamma. Det är för farligt. Nu måste vi andas lite här, va? Akta! Men jag hatar det där! Ja, men... Fy, vad segt! Vad gör Chiellini och Sandro? Alltså, jag hatar det här med spelet. Fattar ni inte att jag styr en spelare och jag håller på att gå in i honom? Ja, han är tillbaka in i matchen, vilket är segt. Men alla mål räknas. Kan vi få det till Martial? Varför tar inte Martial en touch? Hade han tagit en touch kunde jag skjuta. Ja, det här var tufft. Vi har bollinnehav. Och så fick vi något misstag där i vår backlinje som gjorde att han kunde komma tillbaka in i matchen. Så vad som helst kan hända i andra halvlek. Zlatan! Fintar! Och så står vi en spelare i vägen och... Va? Alltså, va? Nu står Eriksen för mig, i vägen för mig. Alltså, fy vad segt spel. Och det där borde egentligen vara ett mål också. Nej, värst. Det känns som om den här matchen är så emot mig. Kom igen, jag förtjänar något bajsmål. Nej. Fy, vilket mål han gör. Wow. Jag trodde jag hade den. Aj, det här är inte bra. Nej. Oh my days, varför går du inte ner, Louise? Alltså, vad är det här? Nej, det kommer bli tre. Äntligen gör han en räddning, Begovic. Oh my days. Oh! Inte tre mål. Förlora första matchen. Oh my days. Fy vad tråkigt. Det var... Den här scenen skulle egentligen visa hur bra jag var. Och så förlorade jag min första match. I alla fall, GG till Kalle. Mycket bra spelat. Det gick alltså ingen vidare i första matchen. Så jag bytte. För jag tyckte inte om Martial på vänsterkanten. Så jag köpte den här inform Mkhitaryan. Och då är jag tvungen att köra Pogba. Så det blir ingen Golo Kanté. För att han ska få följa kemi. Men jag har Kanté här på bänken om det skulle behövas. Då ska jag i alla fall in och spela mot en motståndare nummer två. Det är alltså Barrebosa, en youtuber. Han var också väldigt snabb när jag tweetade ut. Så vi ska invita honom och spela mot honom. Det blir vår första match i FIFA 17, eller på FIFA 17. Så det ska bli intressant att se. Och för er som inte är subscribade på honom så kommer jag lägga en länk i beskrivningen.
under den här videon, så får han en liten shoutout också. Så, nu kör vi! Jag måste säga, jag är lite smånervös att möta Barre. Jag vet att han är en bra spelare. Så det här kommer bli en tuff match, jag måste ge mitt allt. Då kör vi! Ska vi se vad Barre har. Uff, nästan helt fransk lag. Han kör inte så högt rated. Jag vet att han inte gillar att köra sådana specialkort och sånt. Uff, det här kommer bli farligt. Det här kommer bli väldigt intressant. Hittar vi någonting här? Skjut! Direkt! Men skjut! Åh, oh, vilken dålig pass av Zlatan. Hade han fått en tå på det hade det blivit mål direkt. Ja, jag får inte Pogba. Nej, jag skillar igenom! Oh, vilken tur jag har! Oj, oj, jag pallar inte med skillmål, Barre. Åh, oh, skjut! Oh my days, vår första chans! Oh my days, vilken offside det är. Okej, tack Barre. Åh, oh, vad är det för bajsmål? Vad är det för bajsmål? Nej, vilket bajsmål jag håller på att göra. Aha, nej det gick inte. Va? Va? Jag trodde han blåste för någon frispark. Vilket bajsmål jag höll på att göra. Och så kom hans målvakt med någon CP-räddning. Det var den battland alltså. Varför funkar inte han för mig? Oh my days, vilken boll han får igenom. Ingen straff. Vi har tur. Jag vet inte om det borde vara. Det var inte jag som styrde honom. Ja men, vi kan inte passa ordentligt. Nej, jag får till Marquisio. Så ja, så fort jag får Marquisio. Alltid under kontroll, kompis. Nej, nu är våra mittfältare helt borta. Åh nej, Chiellini. Vad gör du här? Uff, bra räddning. Oj, oj, oj. Ja, första halvlek. Det var inte mycket som hände. Det var, som sagt, händelsefattigt men väldigt jobbigt. Alltså, i mittfältet. Nej, men, Louise. Nej, han går bort med det, snälla. Snälla, nej, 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 nej. Nej. Varför tar ni inte bort den? Rensa den. Han ber om ursäkt. Alltså, vad ska man göra? Alltså, får man, ja, om jag hade varit i hans ställe hade jag också skjutit. Vad ska man göra liksom? Ja, ah, det är segt. Det här var ingen lyckad start på min serie. Kom igen, Micky. Vilken krigare du är. Eriksen! Yes! Yes, Eriksen! Direkt! Wow, Eriksen! Mycket bra gjort! Uff, det blev redan 1-1. Så snabbt. Ja, oh, nej, inte nu. Gör det inte, Barre. Don't do it! Inga skill moves på Afro Louise. Hi, ref! Han knuffar. Åh, oh, nej, åh, oh, nej, åh, oh, nej. Ah! Ja, vi har det här under kontroll. Pff, jag hade inte panik, va? Vad är det ni säger? Vi provar 99 mané. Kom mané. Kom igen. Jag ska bara lägga in den till Zlatan. Zlatan. Vad nära. Det såg ut som det skulle bli mål. Så. Kanté in. Marquisio ut. Han börjar bli trött. Ja, kom igen mané. Men vart ska du? Ja, ah, vi har bollen. På något konstigt sätt. Pogba. Men fy, det är därför jag inte gillar Pogba. Vänta. Zlatan. Gå. Skjut! Zlatan! Yes! Yes! Så ska det se ut! Nej, det är ledsen. Jag är riktigt ledsen, Barre. Barre har rädd Butlens kast, alltså. Oj, oj, oj. Nej, jag kommer inte parkera. Jag kommer köra defensivt, men jag kommer inte sitta och slösa tid eller någonting. Men nu kommer Barre. Nu gäller det. Men Pogba, varför flög han upp? Hallå, jag kan inte få Kanté! Nej, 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 nej! Inte, not like this, not like this. Ja men, det kommer bli ett mål. Det är straff. Vilken sjuk match alltså. Vad är, va? Jag måste se. Men, han hade redan gjort sin pass. Alltså, han har räddat den här matchen. Den kommer vänster eller rakt. Ja! Bekovic! Vilken sjuk match alltså. Vilken sjuk match. Ja, det är konstigt det där. Barre skrivit det där. Alltså den pilen på straffar. Varför? Ibland får man, ibland får man inte. Ah, matchen är över där. Åh, vilken intensiv match alltså.
GG till Barre. Alltså vilken match. Vilken fantastisk match alltså. Ja, det var väldigt, väldigt jämnt alltså. Han hade mer skott dock. Mer, fler chanser. Men det var riktigt jämnt. 3 på mål. GG. Då har vi kommit till slutet på den här serien. Kan du slå Pineapple Gugge? Och ja, första matchen. Kalle vinner då alltså mot mig. Han kan slå. Svar ja, han kan slå Pineapple Gugge. Barre Bosa. Han var väldigt nära på att slå mig, men jag kom som vinnare, vilket ibland händer på det här Fifat. Han kunde lika gärna ha vunnit, men resultat är som gäller, så ja, kan Barre Bosa slå Pineapple Gugge? Klart han kan, men inte just den här gången när jag spelade in. Så det blir alltså 1-1 i den här första episoden. Jag tyckte det här var jättekul, jag vill jättegärna spela mot er igen. Och jag kommer göra samma sak på Twitter, jag kommer skriva ut och de första två som skriver kommer jag att spela mot. Och ja, helst kommer jag ta nya personer så att fler kan vara med. Så jag hoppas ni tycker om den här serien. Om det är någonting ni vill ändra på eller ni tycker om den här serien, och stöd den då med en tumme upp. Och skriv gärna en kommentar så att jag får veta vad ni tycker om det. Så hörs vi i en annan video. Ha det gott allihopa.